Är det lugnt? Ja. Det är Agus för Ligais just. Ha det bra. Hej då. Nu har vi alltså hittat ett gäng vi tror väldigt mycket på. Ursäkta mig, har ni tid att jag undrar om ni vet vem det här är. Vafan? Det är nästan, det är väldigt nära. Har ni ingen aning? Nej. Johan Mårtensson, kring är det bekant? Sveriges nästa Linderoth. Guys, senaste nyfär. Nej, det är för dåligt det här. Ingen aning, har ni aldrig sett någon? Nej. Ni får se honom i höst. Okay. Om ni går på någon Guys match. Det kan ni se fram emot. Ja, ha det bra. Ha det bra, gubbar. Hej. Ursäkta mig. Vet du vad det här är? Ingen aning. Hej då. Hej då. Jag säger så här. Jakten går vidare, vi måste hitta någon. Vi vill ha hitta någon utan tvekan. Ja. Vi går vidare. Ursäkta, vet du vem det här är? Nej, ingen aning. Ingen aning. Johan Mårtensson, klingar du igen? Nej. Inte alls. Ja, det är inte. Han får du komma ihåg. Kommer du se på många som har nu i höst? Ja. Vill du såg han först? Ja. Jag vet inte det. Nej. Vad är du på fotbollslag? Ja, det är olika. Det är du från Sverige? Nej. Jag tror i framtiden då kommer nog han spela i Real Madrid. Det är en lämplig dag faktiskt. Absolut. Han heter Johan Mårtensson. Han är Sveriges nya Linderoth. Så han kommer du få se mycket av i framtiden. Absolut. Så du får lägga det på minnet så kommer du ihåg det. Ja. Jättebra. Igen en lapp. Tack så mycket. Du ska ta en lapp. Jo, det kan vara bra att ha snyta dig om du behöver. Ja, absolut. Du, ha det bra. Ha det bra, mannen. Ja, vi är på väg in till turistbyrån, för vi tänkte att om några måste veta så är det ju, han är en av Göteborgs främsta turistattraktioner nu i höst. Så då måste de ju veta vem han är. Absolut, vi går in. Okej. Oj. Fråga henne, pumpa. Hej, ursäkta. Vet du vem det här är? Har du ingen koll? Alltså, är inte det lite att jobba och koll på turistattraktioner här i stan? Jag känner igen honom, men jag kan inte placera namnet. Eller, han kanske inte är just nu, men han kommer bli nästan den största turistattraktion, så du borde komma ihåg honom. Ja, okej. Johan Mårtensson heter han. Okej. Han måste komma ihåg, han måste kunna informera om sin i framtiden. Vadå då? Han kommer bli Sveriges nya Linderoth. Han kommer spela i Guys just. Ja, okej. Han kommer från Skövde och han är riktigt bra. Ja. Så han får du komma ihåg. Du vet vad du ska informera om nu. Vad heter han? Johan Mårtensson. Hon kan få den andra bilden vi har honom. Ja, du så kan hon ha kvar den, ja, ifall. Absolut, du får en annan bild här. Så du kommer ihåg. Ja. Ja, här. Där har du honom. Så kan du komma ihåg. Johan Mårtensson. Hur gammal är han nu? Han är 19. Kan jag kopiera upp så nu har vi alla stationer i alla fall. Så kan ni sätta upp såna affischer. Vi får se. Ja, absolut. Jo, se. Ja, skitbra, hej. Det är inte. Men vi har kommit fram till att Göteborg är en underbar stad. Fast det finns ingen fotboll här. Nej, vi gör ett utbyte med han. Ja, vi byter. Hallå, hallå. Ska vi kanske byta? Det kan vi göra. Det där är nationaldagen på Liseberg. Och vad har vi hos i utbyte? Vi är också nationaldagen, fast vi protesterar mot att Sverige inte är självständigt. Men det tycker jag faktiskt är bra, måste jag säga. Jag håller nästan också med om efter alla regler. Men kan vi svara på en fråga till då? Ja. Vet du vem det här är? Ja. Han är intresserad av EU, inte mer. Ja. Det är lite så. Det räcker så, va? Ja. Johan Mårtensson heter han. Sveriges nya Tobias Linderoth. Då vet du. Du vet jag. Ursäkta mig. Hej. Vet du vem det här är? Nej, vem? Vem? Han på bilden där. Vilket alltså? Han är rött. Det är du. Nej, det är faktiskt inte jag. Vilken komplimang! Vad snäll du är. Det här är Sveriges nya Tobias Linderoth. Asså? Johan Mårtensson heter han. Johan? Ja. Det får du lägga på minnet. Han är riktigt duktig. Han kommer spela i Guys just. Asså? Sen får du komma ihåg. Han kommer åka mycket taxi. Han är tät. Han är riktigt tät. Ha det bra. Ursäkta, ni har inga Guys-grejer här. Nej, det är inte mycket kvar. Det är inte mycket kvar. Det blir så populärt.
Ja. Ja, men här har vi ju lite länsliga. Ja, de här är ju guys. De är ju fina. Frågar man om de är Johan Mårtsson? Jag har inget med. Har ni det? Har ni match med Johan Mårtsson på? Nej, ingen namn på oss. Inget? Nej. Du vet inte vem det här är då? Nej. Gissa, du måste kunna gissa nu. Nej, yeah. Inte alls. Nej. Tråkigt. Det här är guys senaste nyförvärv. Johan Mårtsson, okay. Sveriges nya Tobias Lindroth. Okej. Okay. Han får hålla utkik efter röst. Vi kommer nog få trycka tröjor med namn på tror jag. Ja. Ganska många. Mm. En dag som har fått trycka upp guys tröjor. Ja, jag vet. Vilket du egentligen inte varit där? Nej, det är gott. Käpprätt åt helvete helt enkelt. Ja, jag tycker det är så ytligt och pinsamt av göteborgarna som beter sig. Ja. Okej, att de kanske inte vet vem man är än. Men sen när vi berättar vem man är, de säger jaha okej. Och bryr sig inte. Det är pinsamt faktiskt. Ja, jag hade väntat mig mycket mer om den här staden. Absolut. Men, vi får väl se till posten. Vi kom in på Ulvi, vi fick se hans arena. Men konflikten var ganska goda alltså. Det är sånt här vi får glädja oss åt idag. Det... Ja, tyvärr. Det känns tungt. Han hade förväntat sig en mycket bättre dag, men... Mycket bättre dag, men på andra sidan, han har en hel del att bevisa när han kommer, eller... Han har ju ett jobb nej, att göra. Nej, precis, ja. Han ska göra sig känd, hans skatteborgare. Absolut. Det han är bra på. Ja. Det kommer han ju definitivt att göra. Det är så tvekan, det är det som... Så vi kan skicka en hälsning till Göteborg. Ni är väldigt fel nu, men... Så småningom. Kom, vänta och se, ni kommer nästan skämmas, jag vill säga. Jag tror att ja, det är liksom en världsutvis som kommer att stå. Vi väntar 5 år, då kommer Göteborg att skämmas över den här filmen. Skämmas. Så är det. Nu tror jag faktiskt att vi kommer lyckas. Japp. Ursäkta mig. Vet du vem det här är? Nej, jag är inte intresserad av fotboll. Nej. Du är en fotbollsspelare. Ja, absolut. Alltså, du står och tar kort med. Nej, jag filmar faktiskt. Ja. Filmar. Har du något att säga till kameran? Nej. Du jo. Kanske... Ja, vadå? Jag frågar bara om ni vet någonstans i tåget. Svenska flaggan står. Du, Liseberg kan man fira nationaldagen på. Alltså, inte intresserad. Just det där. Inte? Jag är inte intresserad. Inte intresserad. Då slipper du ta det. Du vet, jag får hur mycket jag vill. Min sonhustru jobbar på Scandic Hotel. Ja. Och då får hon biljetter. Aj, underbart. Kanon ju. Det är ju skönt. Mm. Jävligt. Ja, men då vet vi. Men Johan Mårtensson är i alla fall. Ja, det är Johan Mårtensson. Ja. Kom ihåg det. Han kommer vara en av Sveriges bästa spelare i framtiden. Det är helt underbart. Det är... Tack så mycket. Ja, tack så jättemycket. Du, tjena Lasse. Ja. Vet du vem det här är? Ja, det vet jag. Vet du det? Ja, det vet jag. Och då berättar du. Ja, du... Kom igen. Jag vet vem det är. Det är ju han har varit uppe och spelat med oss i... Han skri... Ja, det har han. Han har skrivit på för Guys nu, tror jag. Ja. Och det här är... Han är från... spelar i Skövde nu. Precis. Och heter Johan Mårtensson. Fy fan, vad bra. Åh, tack så hemskt mycket. Äntligen hemma igen. Efter en väldigt lyckad dag till slut måste man säga va? Mycket lyckad dag. Det har varit en fröjd att glida omkring Göteborg. Fint väder, roliga människor. Det enda vi egentligen är lite besvikna är som sagt fotbollskunskapen. Ja, den är ju faktiskt brutalt dålig. Vet man inte vem Johan Mårtsson är, då vet man inte vad fotboll är. Nej, man vet inte mycket överhuvudtaget egentligen. Det är... Därför känns det ju väldigt skönt att vi har personer som Lasse Eriksson som har kollen. Och verkligen vet vad det är som gäller. Känns även skönt att vara tillbaka i Skövde. Absolut. Nej. Vi är tillbaka där allt börjar. Vi är tillbaka där alla vet vem man är, där han är kungen. Precis. Så småningom så kommer världen bli hans arena. Men fram tills dess kan vi inte annat än att önska dem lycka till va? Nej. Lycka till Johan. Lycka till Johan. Nu åker vi. It was a Friday night, I woke alone to get the feeling right. We started making out and she took off my pants, but then I turned on the TV, and that's about the time she walked away from me.
Nobody likes you when you're 23. And I show more abuse by TV shows. What the hell is ADD? My friends say I should act my age. What's my age again? What's my age again?